redan med 23 sekunder bakom. Och Malin Björken då, förarens favoriten, den olympiska mästaren. Jo, hon var en bit efter, ungefär 10-12 sekunder efter Kalla, innan hon också bytte skidor. Så nu är Marit Björgen 27 sekunder bakom. Och det här blir intressant att följa nu med det här valoppet kvar. Och Kalla med i den absoluta kampen om segern i 3 milen. Och dessutom har hon ett skidbyte kvar att göra om hon så vill. Så det där kan bli riktigt spännande där. Här har vi finess med Bruno Mars och Cardi B. Och sen ska vi prata mer med Emily Forsberg förstås. Och vad du är duktig hund. Vad fin du blir. Jag tror han njuter av det här. Ja.